Ja, Nu ska vi prata om kaffe. Förr i världen så tänkte man alltid att drick nu inte för mycket kaffe. Då mår du dåligt. då Nu kommer faktiskt flera studier gång på gång som visar att eh, kaffe här står det, kan förlänga livet. Jag ska testa det alldeles strax. Tre koppar kaffe verkar göra mer nytta än skada. Och kaffedrickar lever längre, visar ny forskning. Då blir man ju jättenyfiken. Välkomna hit, Susanna Larsson, som är docent i epidemiologi. Epidemiologi! Ja, sa jag rätt. Och som ska kunna svara lite på det här. Och Tom Velanders som är barista. Är och jag kan väl börja med Tom och säga att det här tycker jag ser ut som en ny trend. Att bryggkaffe har kommit tillbaka även på kaféer och på restauranger. Ja, eller hur? Alltså jag menar, Folk gillar ju kaffe, och framförallt folk ju gott kaffe. Mm. Och När du brygger det filterkaffe så lyckas du ofta extrahera många fler aromer. Mm. Och, och Det känner man ju här inne, det doftar. ju. För Du har ju haft en kaffekvarn som maler. Också. Exakt, färskmalet. Och, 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 och det ska göras på det här sättet? så att det inte, Kan man inte göra hur som helst, menar du som är barista? Ja, det som är saken är väl att man... Förbi ser rätt mycket proportionerna. Man häller i lite kaffe i kvarnen, mm. man häller i lite kaffe i malen, så smäller man i lite vatten och så blir man sig inte så mycket mer om det. Mm. Men när du brygger kaffet så måste du se till att proportionerna mellan vatten och kaffe är rätt mm. och att du jobbar med bra bönor mm. Och Nu finns det en uppsjö av får nästan testa sig fram. tror jag. Ja, så är det verkligen. Du ska få bjuda roligt. politikerna som är på väg in här. Det är valbar snacks. Men nu tänkte oh, jag ju aha. höra med dig, Susanna Larsson. Eh, det stod ju här att man lever längre om man dricker kaffe. Ja, på sätt och vis. För att kaffe har ju visat sig minska risken för hjärt-kärlsjukdomar och vissa cancerformer. Så om man minskar dem så ökar så man, man ju överlevnaden. Vad är det i kaffet som har ju en sam? På det. det är framförallt antioxidanterna mm, man pratar om mm. som då minskar de skadliga effekterna av fria radikaler mm. som kan orsaka skador på celler och påskynda åderförkalkning. Då kan man ju tänka sig att man kan äta bär och hallon och, och, och blåbär. Ja, men det, det stämmer. Det, det innehåller ju också antioxidanter. Fast, fast vi kanske inte gör det tre gånger om dagen som vi dricker kaffe. Precis. Har man sett att det är just tre gånger om dagen? och Kan man överdosera? Det, är ju ma det handlar om en mage också. Ja, det handlar dels om magen och sen dels handlar det om hjärt för när det gäller hjärt så tycks det som att 3–4 koppar är optimala intaget. Annars får man inte samma hälsosamma effekter. Mm -hmm. Att Det till och med kan vara skadligt med för mycket där. Antioxidanter, för mycket? Kan... Nej, för mycket med kaffe. Det är för mycket förmodligen kaffe. är det koffeinet då, ja, som just gör att det. höjer blodtrycket. Och Men så. Du, vad finns antioxidanterna? Är det i koffeinet eller är det i någon annan del av kaffet? Det är i en annan del av kaffet. Ja, okay. Så man skulle kunna dricka... sånt här... Detox... Vad heter det? Koffeinfritt. Ja. Det skulle fungera lika bra, jag. Det, är, det är inte nu finns inte så titta. mycket studier som har tittat separat Nej. på eh, koffeinfritt kaffe. Mm. Men... Det här är intressant. för de här. Kände du till det, att det kommer så mycket studier om hälsoeffekterna? Ja, kanske... men man vet ju aldrig riktigt vilken som gör studierna så alltså man vågar inte riktigt lita på allt. Men alltid. den här kan man men, lita på. Det är inte en studie. Ja, nej, det är inte en studie. Du kan du använda nu i ditt yrke. Precis, nu kommer det gå varmt. Mm. Och WHOs cancerforskningsinstitut kom förra året ut med en rapport där man tittar på om cancer påverkar risken för cancer. De kom fram till att det ökar inte risken för cancer, men eventuellt... minskar påverkar, skulle du säga. Ja. Att kaffe minskar risken. Ja. För cancer, är det andra hälsoeffekter? Kan man säga det? Ja, det är framförallt minskad risk för vissa cancerformer stroke, hjärtinfarkt mm. och diabetes. Mm. Det är ju också intressant. Diabetes har det också, hänger också ihop med antioxidanter. Det kan både vara antioxidanterna och koffeinet. Men man vet inte exakt hur. Vi, ska se, vi hade någon bild här. Vi ska se vad det var. för, någonting så får du, för Det någonting. Där har vi en skylt. ja just Det Det här måste du förklara. Det här är positiva ämnen i kaffe. helt enkelt. Koffein har vi pratat om. det vet alla. Ja. Antioxidanter är just de här goda... De som skyddar, skyddar mot de skadliga effekterna på, av fria, fria I cellerna, radikaler. De skyddar mot cellskador. Mm. De hjälper cellerna att hålla ihop och vara friska. Och det är därför något, diterpene. Diterpener? Diterpener, ja. De finns Diterpener. framförallt då om man gör kokkaffe. De fastnar annars i själva kaffefiltret, i brygkaffet. Mm. Mm. Och de kan höja blodfetterna, eller de höjer blodfetterna. Så de ska, man, de ska man se upp för? Så man ska inte ha utan Det här är det man ska göra. man, kaffe man helst ska ja. man dricka. Vad ja. bra. Så det är helt rätt. Det, det är ju också så speciellt nu. Hur ska man välja kaffe? tänker jag. Det är hur många bönor som helst. Nu säger du förstås ditt kaffe, men du får inte säga. Här till. Nej, men det skulle jag, inte säga. jag skulle mm. säga att man måste gå på smaken. Alltså, ja. Det tråkiga med kaffe är väl ofta att... Man inte bryr sig så mycket om vad det är. Nej. Man sitter på restaurangen. och ska ha bara kaffe en efter matet, ta något. Det, det blir bra ja, det är liksom. Men, men det är, något. Du tycker att det är så stor skillnad? Ja, men det, är, alltså det är enormt stor skillnad. Det är väl precis som, å andra sidan så måste jag säga att När du tänker på vin, till exempel, mm. så finns det så här... Åh, det här vinet är brödigt, det här vinet är skorpor. Mm. Men för den som inte är liksom invigd eller tänker så mycket på det så smakar det kanske likadant. Mm. Men med börjar... kaffe är det verkligen... Ja, men när man tänker efter mm. när man sitter och liksom undrar vad det smakar. Du ska få bjuda politikerna sen, men vill inte du ha lite? känna jo, gärna. På det gärna. Ja, vill Vi smaka doften på en gång? Här. Ja, måste vi göra. Är det färdigt? Ja, vi kan väl göra det. Så, ja. till mm. du, det spelar ingen roll hur starkt man dricker och såna saker? Det har man inte sett. Det utan... vet man inte. De Studierna som har gjort, de har tittat, de har frågat de här studiedeltagarna mm. hur mycket kaffe de dricker. Mm. Men det har varit... Mm. Dålig information om... Så det typ kan man ju repetera. Jag tar gärna lite också, för prova här. att prova prova här. Prova, får du se vad du tycker. Att det just är... Ungefär tre till fyra, för sen kan det vara precis tvärtom. Att precis. Det får dåliga effekter. Mm, I alla fall när det mm. gäller hjärt-kärlsjukdomar. Ja. Mm, Vad spännande. För att det, hur kan det ha blivit så att man sa tidigare att det var ett liksom skäl för... Att, ja, det var jag... ungefär som rökning. Precis. Ihop, jag tror liksom. att det hänger ihop. Just på grund av att det hänger ihop med rökning. Ja, att det var ja precis. Och Sen kom, ju, kom det ut en rapport i början av 90-talet som visade att cancer eventuellt, eller, kaffe eventuellt är cancerframkallande. Och nu är det, det precis tvärtom. Och nu är det, precis tvärtom. Mm. det var samma WHO samma som kom mm. ut med en rapport igen. Vad ja, bra, då dricker vi hälsokaffe här nu. Ja, Nu ser jag här att det har kommit en rad politiker. här. Välkomna hit. Elisabeth Svantesson, som är moderat. Ska du servera lite här? Ja, det gör jag mer än gärna. Aydalan Shekarabi, välkommen hit. Vi har också Gustaf Fredolin på ingång här. Det har kommit nya siffror också, vi tänkte börja... Nu klev du åt sidan. Vi har ju nu nämligen just talat om att det här skyddar mot cancer. Visste ni det? Jag så fall är väldigt bra nyheter. Jag dricker väldigt många koppar. Ja, men det, får men det man, kanske man, inte var så bra? Inte, det. Det. inte för mycket. Jo. För cancer verkar det vara att ju mer, desto bättre. I mm. alla fall upp till 7-8 koppar, men det är just hjärt-kärlsjukdomar som, som de positiva effekterna är störst vid 3-4 koppar. koppar. Ja, hur många dricker du, då, menar du? Oj, det vill jag nog inte säga till. Det är i ja, men Ligger du på 3-4, så kommer du ha goda ja, jag ska, effekter. Då ska jag sluta dricka på är du en kaffedrickare? Jag dricker vansinnigt mm. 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 mycket kaffe. Dessvärre är väldigt mycket av man ja. har på ja. Moderaternas mm. det, det är inte jättegott. Kontorsmaskiner. Man får införa det här, för det ska vara... Det är det du har sagt. Bryggkaffe är ja, bäst. Det ska gå genom ett filter, för mm. då fastnar de här, mm. diterpenerna som kan öka höja blodfetterna. Ja, just det, så då får man bort dem. Du får bort dem Men ja. det här var väl alldeles utmärkt? Det, det var, var jättegott. Det är ganska bra. svagt, tänker jag, när jag har barister här. Ja. Det är inte så där jättesvart. Nej. Det ska det vara, va? Ja, alltså, tanken är väl att när du, det är ofta rostningsgraden som man tänker på när man tänker på färgen. Ja. Och när du hårdrostar kaffet så tar du bort väldigt mycket av smakerna som ligger i bönan. Mm. Tänk dig att du har en jättefin köttbit och så slänger du den på liksom, spisen och så låter du mm. den ligga där i. 10–20 minuter, och sen så är det en skorpa kvar. Aha, så man Då kan kanske vi... man inte känner så mycket av äh, mm. en Lite samma princip egentligen med benen. Då fick man inspiration. Man ska, det här är en bra julklappar alltså, om man inte har det hemma. Så, och, och grejer på till Moderaternas kansli och riksdagen och Socialdemokraterna. För det där, vi har också sånt där, maskin. Det smakar så där, kan man säga. Vi en kaffebryggare på jobbet. Ni har det? Ja. Ja, vad bra. Hörni, ni är ni inte här för att prata kaffe. Vi ska prata <laughs> politik alldeles strax.